för att det skulle fungera? Sara är den huvudsakliga anledningen till varför jag har lyckats förändra mitt liv. Om inte Sara fanns, så tror jag att jag hade varit död. Jag blev så rörd över att han ska sjunga en låt till mig, såklart. Han är så fin. Jag tror det enda sättet för Sara att få veta hur mycket jag känner är väl egentligen bara visa det varje dag. Och ikväll ska jag göra det. Han saknar henne där, sin fru Sara, och han sjunger I'm here without you, Jay Smith. Hundred days have made me older since the last time that I saw your pretty face. A thousand lies have made me colder, and I don't think I can look at this the same. In all the miles that separate, you disappear now when I'm dreaming of your face. I'm here without you, baby, but just alone, my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, and you're still with me in my dreams. And tonight, girl, it's only you and me. Everything I know and everywhere I go, it gets hard, but it won't take away my love. About you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, girl, it's only you and me. Jay Smith, here without you, tillägnad före detta och blivande frun Sara. Hur skulle du beskriva den relation ni har, du och Jay? Oj, den är ju väldigt stark. Den blir starkare och starkare för varje dag som går. Vad känner du när du tittar på honom när han sjunger en låt till din ära? Jag blir jättestolt. Jag blir så glad och så rörd. Fint. Fantastiskt. Tack så mycket. Tack, Jay. Varsågod, jury. Jay, om man känner till ditt förflutna så blir man otroligt känslosam när man ser det här inslaget. Och jag är jättetacksam att du står här idag. Och du berörde verkligen mig med din sång. Det enda jag önskar är att du kunde överföra den passionen du har i din röst, i dina rörelser, och bjuda lite mer på det. Det var precis det jag skulle säga, så då får jag stryka det här. Nej, men alltså, du har ju en röst liksom som är lika brutal som en grizzly, men ditt scenspråk är som en liten nallebjörn. Du måste försöka komma upp till den nivån så att det blir någonting mitt emellan. Du måste lära dig röra lite mer. Försök att få lite mer utlopp för dina känslor i kroppsspråket. Fantastisk fin kärleksförklaring. Jag kommer ihåg en väldigt, väldigt blyg Jay när vi hade en audition-turné och du vågade knappt titta på oss. Jag tycker att du har kommit en lång väg, men det är också en lång väg att gå till Globen. Men fortsätt att kämpa. Du gjorde det här bra. Tack så mycket. Kändes ändå som man lärde känna Jay Smith lite mer via det där inslaget. Vem är du egentligen? Ett får i ulvakläder, tror jag.
Ja, yeah. Och vill ni veta vad han menar med det, gå in på tv4.se. Nu en stor applåd till Jay Smith. Bra. Tjena, detta är Jay. Vill du rösta på mig så ring 099 414 04 eller smsa Jay till 72 400.